Tjena chefen. Tjena, vänta. Vi ska se bara så vi kommer in i kameran. Sådär, nu ska vi vara live. Välkomna till morgonstugan med mig, Wille Viking, som vanligt. Och en ny gäst, Oskar Kulan Karlsson. Välkommen. Tack, tack, tack. Kan ju ni som inte har koll... Det är bara bra. Kan bara presentera lite snabbt. Du har ju skrivit speltips för oss nu ett tag. Absolut. Var väl egentligen den som drog mest i stora lasset på bettingstugan och skrev ett hockey förra året. Ja, du har jävla krav på dig den här vintern. Du har sjuka krav på dig. Ja, jag vet. Jag har hört det från boysen där borta. Det är lite irriterande, men det får fan köra. Ja. Jag hade en bättre ROI själv förra året än vad jag presenterade på bettingstugan. Så det är fan, jag är hoppfört. Ja, sen var väl hela... Du la väl bara Djurgården hemma minus ett. Du har väl lite annat spel du la för det sen. Ja, men jag brukar ju faktiskt, jag håller ju på Djurgården, det är kanske ingen hemlighet. Men jag brukar faktiskt hålla mig ifrån och lira Djurgården överhuvudtaget. För jag är en evig pessimist överhuvudtaget. Men förra året så kändes det att det gick liksom inte att ducka. Det var alldeles för bra bjudåt på den. Och ni som inte vet så håller jag på Mora. Är väl inte lika kul att spela på dem. Skulle jag rekommendera något spel den här säsongen är att de kommer sist. För de ser otroligt dåliga ut. Bra, för jag vet att vi snackade förra året. Då tyckte du att de, fan, där var det hoppfullt. Ja, men alltså de är betydligt sämre än förra året. Jag har sett dem nu under försäsongen. Dels på pappret där de katastroflag. Men sen, nej, det ser uselt ut. Men ja, vi ska snacka upp lördagens matcher. Så kommer vi in på när alla lager ser ut inför säsongen. Och kan börja klockan 3 på lördag, Frölunda Djurgården, toppmatch direkt. Den är ju sjukt intressant och jag tror ju stenhårt faktiskt på Frölunda i år som lag. Har gjort sjukt mycket bra värvningar, bland annat liksom Tim Söderlund som är en spelare från Skellefteå som jag alltid hållit koll på, som jag tycker är skitduktig. Rakhshani. De har Rakhshani från Malmö som jag också tycker liksom är en extremt bra spelare. Jag pratar med många polare som spelar i SHL och de säger liksom att Rakhshani, han är överlägsen, han gör ju vad han vill. Tycker väl kanske inte att han har kommit loss så jättebra de senaste åren, men han är sjukt viktig. Men det är en sjukt svårspelad match, för jag menar, Djurgården ser ju trots allt ganska bra ut, även fast deras backsida inte är 100% i år. Men skulle jag lira någonting så skulle jag faktiskt lira Frölunda med den matchen. Men jag kommer nog avstå från spel överhuvudtaget där. Det är runt tycker att den, två det gånger ju, pengarna på Djurgården, eller på Frölunda. Ja, jag tycker väl att det där är ett okej odds, men det är väl där den bör ligga. Det finns väl ingen överdrivet spelvärde i det. Kika lite på över- och underspelen. Det är väl lite underspel i så fall, men det är nej. Men det avstår den överhuvudtaget. Men om vi snackar lite Djurgården mer, eftersom du har din expertis där. Det är många som talar om Djurgården att han ska kunna utmana Växjö om guldet. Däremot såg jag Mattias Åkesson lacka ur på dem i någon chatt och sa att de inte kommer topp 6. Vad tror du om Djurgården? Men jag tror väl alltså, jag tror absolut att de kommer vara topp 6, men jag tror att det finns en hel del lag som är bättre än dem. Man har en bra forwardsida, framförallt centersida. Men det Djurgården var bra på senaste åren, det är just liksom att spelsystemet, att man liksom har en bra forecheck och spelar jävligt tufft i en person och ändå en backsida som är alltså sinnessjukt bra senaste åren. Men nu har man tappat Högström som är i mitt tycke en av SHLs bästa backar och inte liksom ersatt honom nämnvärt. Så jag tror att Djurgården kan vara lite svårt för Reideborn nu, han är en polare till mig, men jag tycker väl kanske inte att han är SHLs bästa målvakt som han var förra året. Nej. Det är statistiskt. Och det är frukten av ett bra försvar, så vi får se. Jag tror fortfarande att man kommer komma topp 6, det tror jag absolut, men jag tror inte att man är så bra som experterna snackar upp. Nej, kollar vi oddsen på att vinna guldet så är det ju Växjö som är stor favorit. Och sen är det ett gäng bakom, det är Djurgården, Färjestad, Frölunda, HV, Skellefteå. Men vi ska gå vidare till nästa match. Linköping mot Timrå. Det är ju Timrå och Mora som kommer ligga där nere i år. Och Linköping har ju förstärkt. Brook Little lite tillbaka, så jag tror ju liksom att LHC kommer att gå bättre i år, och jag tror att det är en rätt tacksam uppgift i första omgången.
Sen har vi sett genom tiden att, jag menar, nykomlingslagen brukar alltid sprattla till i första omgången. Men jag kommer nog lira LOC och handikappspel minus en och en halv. Ja, den kan nog vara bra. Timrå som har, de har ändå för, oj jävlar, de har tappat en del spelare, de har tappat Haukeland, Dahlén, ja, en del andra. Men de har ändå värvat in Svedberg i målet, Mattias Guter, Kolberg, Törnqvist. Men jag tycker också så här, alltså, mina Svedberg är ju bra, Guter är också bra, men Guter är inte en spelare som bär ett lag själv, tycker jag. Alltså, det är ju en målskytt och det är ju också frukten av bra medspelare, och jag tycker inte att han är någon som skapar så där överdrivet mycket själv, vilket vi har sett att han haft lite tungt nere i Karlskrona. Mm. Även fast han har liksom varit deras bästa målskytt, så har han inte varit lika bra där som han har varit där han varit tidigare. Mm. Ja, men Linköping minus 1,5 finns det 2,20 hos William Hill. Ja, den kommer jag absolut lägga. Nästa match, Mora mot Örebro. Som jag sa, Mora ser inte bra ut den här säsongen. De har tappat två riktigt tunga namn, Jakob Nilsson och David Kase. Fått in lite halvdassa spelare. Masur, Garnier, Kiernan och lite okända spelare. Mora är förvisso starka på hemmaplan. Jag tror de tog nästan 65% av sina poäng på hemmaplan förra säsongen. Men absolut. Alltså, jag vet fan om jag ens kan se Mora som favorit i den här matchen. Nej, jag håller med. Alltså, jag menar, Mora är ju stark uppe i isladan där uppe, men fin lada alltså. Jag tror att Örebro kommer ta steg framåt i år. Ja. Att de var ju där nere bland de här fyra bottenlagen förra året och krigade. Jag tycker att de har gjort en del bra värvningar, bland annat Padushai är ju jättebra liksom från Brynäs. Så jag tycker ändå att oddset är rätt bra på Örebro där. Så det är nog Örebro man ska kika på det. Ja, får ni över två gånger pengarna på Dronabet Örebro skulle jag klicka i det. Mora har även haft jättestora skadebekymmer. De har vunnit en match på försäsongen. Nu får de tillbaka lite spelare, men det är fortfarande inget bra skadeläge. Absolut. Och det är helt klart med där. Nästa match, det var klockan 3 matcherna. Klockan 18 har vi Färjestad HV, som blir en jäkligt spännande match. Verkligen, och det är ju två lag som rätt många snackar upp i år också. Det är två lag som har värvat rätt tungt. Jag tror ju framförallt att Färjestad kommer bli väldigt bra i år. Det är många experter som håller med mig där. Jag är väl inte lika säker på HV. Jag tycker de har gjort Brannmark, liksom Max Ljung från Djurgården, Nisse Andersson från Malmö. Men jag tycker väl att de är lite överskattade, tycker jag. Jag tycker experterna pratar upp dem lite väl mycket. Så ja, jag tycker absolut att Färjestad är ett bra spel. Vad står Färjestad? Ah, man kan få över två gånger pengar, 2,10, 2,15 på dem. Färjestad som, jag vet inte, det är många snackar om att de har det bästa laget på pappret tillsammans med Växjö, och det går väl att köpa. Jag såg dem igår mot Mora. Och de har ett gäng bra spelare, speciellt Wikstrand kanske, seriens bästa back bland dem i alla fall. Ja, jätteduktig. Men sen tycker jag liksom att Linus Johansson, som i och med att jag har följt Djurgården rätt mycket, är ju ett extremt tapp för Djurgården och en jättevärvning för Färjestad. Jesper Olofsson från Skellefteå är ju liksom också en spelare som har hamnat lite i skymundan bakom Möller och Lindström där borta. Men jag tycker att han är sjukt duktig och tycker att han borde få mer uppmärksamhet än vad han har egentligen fått. Jag tror kanske att han kommer att blomma ut i Färjestad. Så att Färjestad ser ju sjukt bra ut. Ja, och sen är de ju jäkligt starka på hemmaplan, vilket vi såg förra säsongen. Ja, det gör. Färjestad raksegrar. Nästa match, Luleå-Brynäs. Luleå som spelade en sjuk match igår mot Björklöven, slutade 9-5. Ja, jag vet. Det är sjukt. Jag vet inte om man ska... Men alltså, jag tror ju, och det går inte riktigt i linje med Bulan. För Bulan älskar ju liksom, det är Håkins Mourinho. Liksom. Det är ju slänga och bara vinna matcher liksom. Men jag tror ju att Luleå kommer också ta ett steg framåt i år. Tycker väl att de hade ju typ Selin skadad typ hela förra säsongen. Eller han kom ju i slutet och var jävligt duktig. Gjort en del bra värvningar också. Så jag tror ju att Luleå tar ett steg framåt. Och Brynäs tappar i Palushai. Har gjort som vanligt några sådana här high risk, high reward värvningar.
Det är en svårspelad match, absolut. Men tycker väl att ett överspel är absolut relevant där. Sen om jag skulle välja ett lag skulle jag absolut välja Luleå, för de är ju som många andra lag väldigt starka på hemmaplan. Absolut. Se här att de tog 58% av sina poäng på hemmaplan förra säsongen. Oddsen, ja, ungefär liknande odds som i Färjestad HV. Luleå är favoriter till 2,20 kan ni få på den. Sen sista matchen på lördagen, eller samtidigt som Luleå och Färjestad, är Skellefteå-Rögle. Där framförallt Rögle ser jäkligt spännande ut, sett till hur det såg ut förra säsongen. Ja, verkligen. Jag hade ju en liten fade med ett par Rögle-supportrar på Twitter förra året, för att jag ofta snackade ner dem. Det var ju också ett standardbett första halvan av förra säsongen. Det var alltid bättre mot Rögle, för de såg ju så fruktansvärt dåliga ut förra året. Ja, det var ju när Cam Abbott tog över som det vände. Ja, verkligen. Och det är en sjukt bättre människa. Sen kan han brinna av, men det är en sjukt bättre människa. Och jag menar, de ser ju sjukt starka i år. Alltså, de har gjort mycket bra värvningar. De var ju väldigt bra, det får man inte glömma. De var ju väldigt bra på andra halvan, framförallt sista fjärdedelen förra året. Så jag menar, bygga vidare på den plus med nyförvärven de har gjort nu, så tror jag att de kan bli otroligt bra. Det återstår ju bara att se hur högt de kan komma. Jag menar, Sjögren är ju en jättevärvning. Det är ju första center där också. Så ja. Ja, Rögle som kollar på försäsongen. Kollar man på försäsongen har Rögle, ja, de har ju en sån här försäsongstabell på SHL. Man kanske inte säger jättemycket, men säger någonting. Där leder Rögle, de har varit bäst på försäsongen och de säger själva att de ska gå till slutspel i år. Ja, absolut. Jag tycker nästan topp 6 ska vara ett mål för dem. Sen kommer de nog vara där i gränslandet kring sjätte platsen, men det är absolut ingen omöjlighet. Kollar man på pappret så ser de ju riktigt bra ut. Alltså, typ Olle List från Panten förra året var ju liksom ett sinnessjukt bra. Jag tror fan mycket på det glöret. Kollar vi Skellefteå då, så är det ju... Det är ungefär samma lag vi hade förra säsongen. De har plockat in en del spelare. Tappat Per Lindholm bland annat. Men de har ju spetsen där. Ja, precis. Fortfarande. Ja, verkligen. Och de har ju tappat Jesper Olofsson där också, som jag var inne på tidigare. Men de har ju deras första lina som liksom, de tuggar jävligt hårt på. Och det ser ju lite likadant ut. De har ju tagit in Mantas i mål också. Fan vad snygg. Men Rögnell är större. Ja. Han ser bra ut. Nej, men alltså, jag menar, kikar man på sagt, de kommer vara där uppe år igen. Alltså, jag menar, de har den rutinen, de vet vad som krävs för att vinna matcher, så är det. Men kikar man mer specifikt på den här matchen så tror jag att det kommer bli väldigt mycket mål. Det är visst att det är, alltså, Rögle har en stark målvaktsuppsättning som jag tycker hamnar lite i skymundan när man pratar om det starka mål, liksom, forwardsida. Men jag tror att det här kommer att vara fullt ös. Det är inga skygglappar på, utan spelar absolut ett överspelare. Jag är lite inne på Rögle plus 1,5. Som har studsat lite upp och ner med 1,60. Nu är den uppe i 1,85 igen. Och det är nog mitt enda klick inför premiären. Sen tycker jag, alltså, jag menar, för de som vill ha lite högre odds och jagar höga odds, så tycker jag raka Rögle, den är ju, liksom, det är ju otroligt spelvärd i den. Så kanske man behöver lasta med 10 units på den, men den är ju jättespelvärd, tycker jag. Ja, man kan köra Rögle drone och bet till 4 gånger pengarna. Är rätt fint. Ja, det spelar ingen roll. Det beror på hur mycket risk man vill ha. Nej, exakt. Ja, men grymt. Det var alla matcher. Sen har vi ju Växjö och Malmö som inte spelar nu i helgen. Växjö, nej, vinner de om igen. Bra fråga. Alltså, de har ju Fast och Rahimi liksom, som är ju bäst i serien på deras positioner. Så de har ju en jäkla... Ja, de kan ju bygga runt det. Ändå och tunga tapp de har med Pettersson, Karloff och Rosén och verkligen, så vidare. Verkligen. De har gjort lite, liksom, de har gjort rätt bra värvningar också, tycker jag. Sen är det lite, de har gjort lite okända värvningar, så det finns ju... Han Ortega tycker jag verkar spännande. Han är ju 78, men har ju typ gjort väldigt mycket poäng i juniorligorna, men inte riktigt lyckats i AHL då, framförallt för att han är för liten. Och kan nog passa på svensk is. Jag tror att Växjö, de kommer absolut vara i toppen, men jag tycker att Färjestad till exempel har ett bättre lag på pappret. Men de kommer bli farliga i slutspelet. Svårt att säga, men jag tror att de kommer vinna, men de kommer absolut vara upp också. Ja, grymt. Var allt för oss idag. Kan bara säga att alla lyssnare att de ska gå in i Bettingstugans Facebookgrupp där vi kommer köra tävlingar.
inför helgen, inför SHL, där man kan vinna fina priser genom gratistävlingar och lite speltävlingar och så vidare. Men ja, grymt. Tack för idag, Kulan. Ingen fara. Hälsa boysen där borta. Det ska jag göra. Ha det bra.